Vi hade ju i vår förra program en diskussion med en rocktidningsredaktör. Vi tog upp pop- och rockgruppen Wasp, eller Wasp. Och i hög grad så diskuterade vi våldet som den här gruppen speglade. Och efter det här så har vi fått rätt mycket kommentarer och reaktioner ifrån tittare. Och en del har undrat, hur kommer det sig att ni inte tittar över ert eget utbud i televisionen? Och hur ser det ut då? Ja, vi tittade på ungdomsprogrammet Bägen som en del har just nämnt. Och då fick vi se de här bilderna i söndags. Och innan turnén kom igång så släppte The Jacksons en LP, Victory. Och från den har våran jury röstat fram låten Torture till sjätteplatsen. Och det verkar som om de vill få oss att tro att Michael är med i videon. Men jag har tittat och tittat och inte lyckats hitta honom. Fast det kanske är han som är en utav skeletten. Det här var sjätteplatsen på videotoppen och du är den ansvarige. Vad säger du om det här? Är det ändå rätt våldsamt? Våldsamt tycker jag inte. Men jag tycker att det är en läskig stämning i den. Ja, det tycker jag. Vad är det för ansvar du har när du då väljer att låta det här gå ut? Det här var inte den enda våldsvideon som gick i det här programmet. Det var, om du ska kalla dem för våldsvideo här. I varje fall då, det var flera stycken som på varandra visade rätt våldsamma inslag, eller hur? Mm. Det var det, och det är vi väldigt ledsna för. Vi är hemskt medvetna om att det fick en oanad effekt, nämligen att de las på varandra. Vi har ju sådana inspelningstillfällen som gör att vi ser inte programmet i sin helhet förrän det går i luften oftast. Så du tittar så inte på det du har ansvar för? Jo då, jag har tittat på alla videos en och en. För det är så man gör, man tittar när man spelar in det. Och det är en helt annan sak än att
som tittare sen sätta sig ner så att säga på söndagen, vilket jag också gjorde, och se det i sin helhet, för att då får det en helt annan effekt. Det fick det även för mig. Jag tyckte också att det var för mycket, och jag tyckte att det var väldigt olyckligt att så många videos av den sorten gick i ett och samma program. Och dessutom klockan 19:30 på kvällen. Ja, det är ju saker som jag har svårt att påverka. Mm. Jag har själv små barn som sitter och tittar på tv vid den tiden. Men det är ju så här att det är ett ungdomsprogram vi gör. Och vi kan ju inte göra om programmen till barnprogram för att vi har råkat bli placerade klockan 18:35. Det är väldigt olyckligt. 12, 8 och 5 år. Skulle du vilja att din femåring tittar på det här som vi såg nu till exempel? Ja, jag tror att han skulle klara det tillsammans med mig. Jag låter inte mina barn se vuxenprogram eller ungdomsprogram ensamma. Och det tycker jag är väldigt viktigt, för där har vi som föräldrar ett väldigt stort ansvar. Väldigt många släpper sina barn framför tv. Det är en bra barnvakt, det vet vi. Men det får man alltså inte göra, tycker jag. Och jag tror att han kanske skulle klara det, därför att jag tycker att just torture som du tar upp nu, det är ju ändå som jag ser det en kille som rör sig i en drömvärld. Han vet inte riktigt, han går och letar efter en flicka som texten går ut på då, som han inte vet om han har sett eller inte. Han rör sig i en drömvärld. Den är väldigt skild ifrån hur det ser ut i verkliga livet. Det heter tortyr också, ska vi säga. Ja, tortyren är alltså att han letar efter en flicka. Tortyren är att han kan inte leva utan henne, och det blir en tortyr för honom. Mm. Anita Ragkrans Odin finns med i Studio Stockholm. Du har tagit upp det här i en artikel i din tidning, hela ungdomsprogrammet och hela den här kulturen. Vad vill du säga här? Jag tycker att bara svaret hos producenten här visar hur oerhört snabbt det går att bli indoktrinerad och hemmablind. Jag fattar överhuvudtaget inte hur man kan försvara de här filmen. Och jag tycker att det är svårt att följa med i tankegången. Jag förstår inte hur de kan sitta där och försvara. Jag kan inte heller förstå att man kan tycka att man vill visa någonting på tv under bästa barnsändningstid som barnen inte kan få se ensamma. Hur många föräldrar kan sitta och hålla barnen i handen i soffan hela tiden? Gunilla? Jag vet att Bo Renberg också sitter med Anita. Jag tycker att det är en fråga som jag vill bolla över till honom i så fall. Ja, för att sändningstiden förstår du, den kan jag inte påverka. Och då är det så här att om jag ska göra ett ungdomsprogram och hamnar 18:35, ska jag då göra om det till ett barnprogram? Det är en intressant fråga som jag skulle ställa då till TV1-ledningen. Ja, men nu måste du ändå vara här för att svara på vad är det för ansvar som du har? Alltså? Du som är producent på Sveriges Television och skickar ut det här. Och det är ju det som Anita här efterlyser, det ansvar som du har. Och hur ser du på det? Jag ser väldigt allvarligt på det. Och jag är själv väldigt känslig för att visa våld. Och jag har faktiskt redan lyft ut saker som jag tycker har varit våldsamma. Därför att de har varit våldsamma på ett sätt som jag inte tycker att den här torture är. Anita, du kommer in. Ja, men du har blivit alldeles blind. Du ser inte vad det är du ser. Det är fantastiskt att det kan gå så fort. Och hur ska det då inte gå med alla ungar som ser på det här? Om du kan se det på det viset. Med skygglappar så här. Jaha, är det så att... Och det vad Anita säger egentligen här, det är ju frågan att man kunde föra vidare då. Mm. Är det så att man genom att visa sådana här saker helt enkelt indoktrineras, avtrubbas och till slut inte ser vad det handlar om? Här river man ut ögon och krossar dem i händerna. Här handlar det om knivar som skär upp människor. Även om det är då ett symbol och bildspråk, är det då inte risker med det här att vi kör ut det här? Jo, det är klart att det är. Vilka är de riskerna tror du? Ska inte ändå du ha bedömt det? Ja, det här med ögat som rivs ut, säger du, och människor som sprättas upp. Människor som sprättas upp finns det inte med i den här. Ögat som rivs ut har jag inte uppfattat som ett öga förrän du talade om det för mig i telefon idag. Faktiskt, jag har inte sett det. Men vi är överens om att det var ett öga som krossas. Ja, nu har jag sett det. När du säger det till mig så gick jag in och tittade igen på den, och då såg jag det. Jag har inte sett det förut. Och jag har dessutom talat med många människor som inte har sett. Och då får jag inte rätt när hon säger, vad är det? Ser du inte det, möjligt det du ser? Att man, ja, det är möjligt att man inte ser det. Visst, i så fall har hon. Anita, vill du komma in? Jag undrar om det möjligen är så... Jag undrar hur ni tar den här kritiken. Om det möjligen är så att ni nästan får en kick av den genomslagskraft ni har fastän kritiken är negativ.
Det är i så fall helt i stil med de här filmerna. Nej, det får vi inte. Det... Hur reagerar du då på kritik? Har kritiken rätt eller ger det anledning till att fundera? Det är väl kanske en riktig fråga. Det är klart en anledning att fundera, och vi funderar och vi har funderat på det här, och vi är mycket medvetna om vad vi gör, och jag tycker att vi också är ansvarsfulla. Det var olyckligt i söndags, det var det, därför att det var för många i ett och samma program. Men en och en av dessa anser inte jag är av den arten att de skulle stoppas för sändning. Mm. Bo Renberg sitter också i studion i Stockholm. Får jag be Anita och dig att byta plats i den stolen? Och du har hört den här. Du är nöjesansvarig för TV1. Och kan man säga då ytterligare en av dem som borde ta ansvar i det här sammanhanget. Hur ser du på ditt eget ansvar? Jo, hur jag ser på det i det här sammanhanget. Jag tycker att jag är ganska glad över att vi har kunnat på ett ganska klokt sätt i svensk television ge plats för rockvideos. Rockvideos som finns av många olika sorter, i det här fallet olyckligtvis lite för många hårdrockvideos i ett och samma program. Rockvideos som annars är en ganska rolig och spännande ny konstart, är mycket lämpad för television. Har du själv sett just det här exemplet som vi tog innan det gick ut? Ja, det har jag sett. Och det tycker jag personligen är lite dålig efterapning till storebror, eller vad är storebror han inte, men Michael Jacksons Thriller. Och jag håller helt med Gunilla att det var olyckligt att de kom i rad. En och en är de helt okej. Okay. Och det finns helt andra undermåliga hårdrockvideos som ratas av vår redaktion. Och de vill vi inte visa upp. Och sen håller jag med om att detta är ett ungdomsprogram som är beslutat att sändas så här dags på kvällen. Förr om åren sände vi ungdomsprogrammen efter 21:30. Då fick vi hem och skolaföreningar, föräldrar, lärare och skolungar som var alldeles för trötta och skällde på oss. Nu har vi valt att sända det ungdomsprogrammen i lite vettig tid så att de kommer i säng. Men du är alltså ansvarig för sändningstiden. Det här med de unga barnen då, vad säger du om det? Ja, jag säger som så att man ska inte se vuxenprogram när man är barn, åtminstone inte ensam. Nu så säger jag att det var lite olyckligt och det var en del olyckliga omständigheter, och det är ungefär det svar man får här. Ja, och att, det är så. Ja, vad vill du göra åt det här till slut? Vi har redan gjort om det hela. Det ska inte finnas i det här inmatningssystemet till topplistan. Det ska inte finnas möjligheten att så här många av just den här sortens rockvideos ska ta plats i samma lista. Är det viktigt, Gunilla, här ändå att man diskuterar det här, tycker du? Ja, det tycker jag. Och den debatten pågår varje dag faktiskt på vår redaktion. Och vi är oerhört försiktiga, oerhört nitiska. Jag kan säga att jag som då tillhör den övre medelåldern av redaktionen visar vid den yngre, de som är 20-årsåldern. Kia, vår programledare, och några andra redaktioner som är 20-årsåldern, de tycker vi är urmossiga, jättetöntiga och jättefega. Jo, men när vi hävdar att detta vill vi inte sända, när det nu är någonting sånt som har hänt. Va? Och den här debatten pågår varje dag. Kan man göra någonting för att ungdomarna som ser det här nu då också ska vara självkritiska att se på det här med både plus- och minusögon, så att säga? Ja, jag har väldigt mycket kontakt med ungdomar, och jag tycker att dagens ungdom är oerhört kritisk. Och jag tror att de är ganska medvetna om att den här debatten pågår. Och jag hyser förtröstan över ungdomen. Jag tycker att de är ganska vakna. Det säger du. Ja. Nu har vi fått in en liten versrad här utav Bomaniet, och den ska du få. Du kan få läsa den för oss alldeles till slut här. Varsågod. Ja. Det är på rimmen det, så det är rätt lätt. Som barnen de tittar på burken i dånet från vildaste rock, där hjälten blir krossad av skurken och rutan blir blodig och tjock. En röst då jag hör, en som glöder. Min dotter släpp, snäll som nunnan i kloster. Ropa, se pappa tvn, den blöder. Kom hit, vi behöver ett plåster. Och pappa får bli den här plåster då. Tack för att du kom hit. Tack.